Hej vänner, välkomna tillbaka och trevlig start på en ny vecka. Jag vill börja med att gratulera Harald Rekria. Harald ljusarbetare är YouTube-adressen. Det var du som blev utsedd av Merlin att få den gratis aktiveringen, Merlin-aktiveringen. Så stort grattis till dig. De flesta av er har nog redan sett detta, för jag postade ett community-inlägg så fort Merlin hade pekat och talat om vem som skulle ha den. Så det kom upp i lördags lunch kom det upp. Så det har ni inne i communityn om ni vill titta på det. Men som sagt, det är Harald som fick det denna gången, och sen så ser vi när det blir nästa gång. Jag skulle vilja prata om eller svara på en fråga är det egentligen, och prata om någonting som är väldigt aktuellt och relevant. Och det är Sita som har skrivit så här i en kommentar. Jag är så osäker kring barn och känslor. Å ena sidan utvärderar jag känslor och hanterar dem därefter. Men att lära mig detta har tagit lång tid. Borde jag lära barnen samma typ av kontroll när det kommer till känslor, eller låta dem reagera hejvilt och bara få vara barn? Känner att jag ej lever som jag lär. Och det är en väldigt bra reflektion och väldigt bra fråga. Ska man lära barnen att hantera sina känslor? Absolut. Handlar det om att lära dem kontrollera känslorna? Absolut inte. Nu skriver Sita kontrollera inom citationstecken, så jag vet inte riktigt vad hon lägger i det begreppet. Men det är inte ett ord som jag vill använda i samband med känslor. Inte ur det högfrekventa perspektivet. Det är därifrån vi kommer. Vi kommer från en tredje värld där vi har blivit mästare på att kontrollera känslor. Att inte släppa fram dem. Att släppa fram dem som någonting annat än det de egentligen är. Till exempel ilska istället för rädsla, som är ett klassiskt exempel. Aggression istället för rädsla. Massor med grejer istället för rädsla. Men vi har lärt oss att kontrollera känslor. Och det är ett 3D-förhållningssätt. Och det ska vi inte lära barnen. Det är det vi har lärt barnen i några hundra år i alla fall. Kanske mer än så. Och det ser vi hur det har gått. Resultatet av det. När man kontrollerar känslor så lägger man locket på. Man låter inte känslorna verka igenom, flöda igenom så som de behöver flöda igenom, utan man skapar energiblockeringar. Så kontroll av känslor skapar energiblockeringar, och det vill vi inte mer. Detta är inte det enda sättet att förhålla sig till sina känslor. Och det är lite grann där, tror jag, som man snubblar över hanteringen av det hela lätt. Därför att vi är vana vid att antingen kontrollerar man sina känslor eller så låter man dem löpa amok. Och inget av det känns egentligen jättebra. Men då känns det naturligare att bara låta dem löpa amok. Och i det här läget så måste vi ta hänsyn till var vi kommer ifrån och var vi är. För ur ett mer högfrekvent perspektiv i 5D och högre upp, så löper inte känslor amok på samma sätt. Men där vi är nu, när vi fortfarande är så blockerade och därmed, alltså, kan man bara släppa dem fria. Det blir inte obekvämt eller obehagligt eller för mycket eller problematiskt på något sätt. Men där vi är nu, om vi släpper känslor helt fria, bara liksom låter dem vara och låter barnen vara vildar i någon bemärkelse, eller oss själva för den delen vara vildar, då är inte det ett naturligt, rent, organiskt känsloflöde som vi får bevittna i de fallen. Utan det är ett känsloflöde som är i högsta grad påverkat, för att inte säga format ur eller av
sprunget ur och format av alla våra förgiftningar, alla våra blockeringar, alla våra programmeringar, alla våra invanda sjuka tankemönster, all vår hjärntvätt, hela etablissemangets forna kontroll över oss. Vi är fortfarande inte fria från det. Och vi påverkas hela tiden av det, och det gör barnen också, även om de har haft en kortare fas i den här inkarnationen med att samla på sig saker. Så dels kommer de inte in som rena små änglar, vilket vi ju alltid har. Men människan har i alla tider i stort sett sett barnen som rena, oförstörda. Och sen så har de då blivit förstörda av livet. Nu vet vi att så går det inte till, utan man kommer ju ner med ett gigantiskt bagage. Och är allt annat än ren. Så den bilden kan vi ju behöva korrigera lite grann också. Men dessutom så blir de, även de blir påverkade från väldigt ung ålder i allmänhet. Från media, från inte bara alltså mediekanaler, utan allting som barnprogram och reklam och allt de kommer i kontakt med. Redan innan de kanske börjar på förskola eller skola eller andra typer av aktiviteter. Och kompisar, vad de hör talas om, vad de ser och så vidare. De blir väl påverkade väldigt tidigt. Så låter man barn få vara barn och släppa alla sina känslor lösa och sin energi lös och alltihopa, så är det man ser är inte naturligt. I allmänhet, det finns såklart undantag, men i allmänhet är det man ser när det blir väldigt mycket, det blir väldigt skränigt och stökigt och busigt och på någon sorts gräns till hysteriskt emellanåt, det är inte naturliga barn. Utan det är barn påverkade av etablissemangets alla facetter och tentakler. Och det finns det ingen anledning att släppa loss. Man gör inte barnet en tjänst om man låter dem agera ut allt det här. Okej, jag behöver korrigera det uttalandet. Vi backar det igen. Som förälder eller som vuxen så behöver man lära sig att skilja på om det är möjligt. I vissa fall är det säkert jättesvårt. Men om det är möjligt, lära sig skilja på det som är ett naturligt eller i stort sett naturligt känsloagerande. Och när det blir uppenbart överdrivet, när det eskalerar till någonting som inte känns naturligt längre. Och det kan naturligtvis också ha flera orsaker med överstimulerade barn och sockerstinna barn och allt vad det är för någonting. Men det finns en distinktion där, och ju mer vi höjer våra frekvenser som vuxna och som föräldrar så blir det lättare att känna av. Därför att om man kallar dem för de förgiftade känslouttrycken. Om det sen är fysiska toxiner eller det är programmering eller vad det är. Men i något avseende de förgiftade känslouttrycken, de kommer att skava. Det blir obehagligt. Det känns inte bra att uppleva det. Medan det andra, så kan man mer bara känna, ja men det är bara barn som leker och har skojigt och stökar. Och där känns det bra. Och sen så kommer det andra och säger, nej men det känns inte bra längre. Då är man inne i det som inte är naturligt. Eller barnen är inne i det. Och agerar utifrån sina belastningar helt enkelt. Så den distinktionen är bra som föräldrar att träna sig på. Och att när det går överstyr, hjälpa barnet att tagga ner, att varva ner, att komma ner i energi och att finna ett lugn. För det är någon sorts, alltså där spinner det loss på ett sätt som inte är ett utlopp för naturliga känslor, utan som är ett befästande av lågfrekventa energier.
Och ju mer liksom man låter barnet vara i den här, liksom den stirriga cirkusen, desto mer befäster man det beteendet och man befäster liksom känslorna och reaktionerna. Så kan man bryta det tidigt och lugna ner och distrahera och liksom byta fokus mot någonting annat, så är det att göra barnet en tjänst. Att hindra de tankebanorna och tankemönstren att bli för befästa och det agerandet att bli för befäst. Att låta känslorna dra iväg med en på det sättet, när det inte längre egentligen är ens naturliga organiska känslor. Och det skulle man kunna kalla någon form av kontroll. Men då pratar vi inte längre heller om barnets egna naturliga känsloyttringar. Utan vi pratar om programmering och förgiftning och resultatet av det. Och det vi ska komma ihåg är att en naturlig, oförgiftad, oprogrammerad känsla, utan bara en naturlig känsla, det är en energi som inte är stilla, utan energier flödar. Och det är en energi som kan uppstå i oss och så flödar den genom oss och sen så lämnar den oss. Kan också vara så att energin kommer utifrån, den kommer från någonting annat och sen så flödar den till oss och in i oss och igenom oss och sen så lämnar den oss och flödar ut ur oss igen. Och det kan ta olika lång tid, det kan gå på ett ögonblick eller det kan gå på, jag höll på att säga timmar, men jag är inte säker på om det kan ta så lång tid. Men det kan det nog beroende på vilken typ av känsla det är. Att det är någonting som man liksom går med och känner, oavsett om det är positivt eller negativt, så kan man gå med det. Ett tag i alla fall. Utan att man för den skull har liksom tagit tag i det och hindrar det från att flöda vidare. Men jag skulle säga att det vanliga är nog att det är ett snabbare flöde. Att själva energiflödet går på kanske några minuter eller lite mer. Och sen så det man känner efteråt är minnet av energiflödet. Och då är det mer tankarna som upprätthåller känslan som energierna gav. Så det är en naturlig känsla. Och den har ett väldigt mjukt och i allmänhet, det är klart det kan komma någonting utanför som är väldigt brutalt och då är det inte mjukt. Inte själva upplevelsen eller själva konfrontationen med känslan. Men om det inte är en traumakänsla, inte en dramatisk känsla, utan känslor liksom generellt, så har de ett mjukt förlopp. Och det är den naturliga det naturliga rörelsemönstret för de flesta känslor är att liksom de kommer mjukt och så virvlar de runt ett tag och sen så försvinner de mjukt igen. Så där har vi inte det här uppskruvade som man ofta ser hos både barn och vuxna för all del. Det är inte bara barn utan även vuxna är ofta väldigt uppskruvade, uppvarvade i sitt förhållningssätt och sitt känslouttryck på olika sätt. Och då har man lämnat det naturliga organiska och gått in i toxicitet och programmering och olika energiblockeringar och belastningar av olika slag. Så om vi tittar då på den toxiska delen, där kan man som sagt med fördel hjälpa barnet att ur något perspektiv då kontrollera genom att bryta det beteendet och hjälpa barnet att varva ner. Men om vi tittar på de naturliga känslorna, så länge de är i det segmentet som är ett icke överdrivet uttryck. Och som sagt, som högfrekvent förälder kan man ofta känna det. För man känner så länge det är bra och sen så när det inte är bra, man hör på skriken och man hör man bara känner energin att bara, oh, nej, nu accepterar jag inte det här längre. Och då kanske inte man vet vad det är, man kanske bara tycker att nu har det pågått för länge. Men ofta är det att då slår det över i det här som inte är sunt längre. Och där finns det alla anledningar att hjälpa barnen att bryta det. Men så länge det är i den sunda avdelningen, den naturliga delen av känslouttryck,
så ska vi inte kontrollera. Och då får jag gå tillbaka här en gång till det toxiska och säga att när man bryter och kontrollerar det, så är det inte känslorna i sig. Man skapar inte en energiblockering, för det är inte de naturliga känslorna, utan det är en programmering som man går in och bryter. Och det är stor skillnad på det. Programmeringar är redan en form av blockering, så där skapas inte ytterligare blockeringar av att bryta dem. Utan programmeringar bör man undvika att upprepa fler gånger än nödvändigt, därför att de sätter sig mer och mer för varje runda. Så där skapar man inga energiblockeringar. Men om man bryter, eller om man försöker kontrollera de naturliga känslorna, så riskerar man att skapa energiblockeringar. Och detta gäller då negativa känslor. Jag har ännu inte kunnat få någon form av bekräftelse på att man faktiskt kan skapa energiblockeringar från positiva känslor. Jag säger därmed inte att det är omöjligt, men jag säger att det är synnerligen ovanligt. Okej. Jag bara tyckte det kändes som det kom in någonting, men jag tror inte det. Nej, och då menar jag så inte i huset, utan i mitt huvud här. De naturliga känslorna. Det vi ska lära oss att göra med dem är inte att kontrollera dem, utan det är att hantera dem på bästa möjliga sätt. Och det innebär att förstå dem. Och att inte vara rädd för dem och att inte trycka ner dem. Utan att respektera och uppskatta sina känslor, därför att de är ett signalsystem. De är en informationskanal. De hjälper oss att förstå oss själva. Så genom att förstå våra känslor så lär vi oss vilka vi är och vad vi behöver och vad vi inte tycker om och vad vi tycker om och vad vi vill ha mer av, vad vi vill ha mindre av och vad som gör oss illa och vad som gör oss gott. Känslorna berättar detta. Och vår vägledning kommer också genom känslor. Att det som känns bra är vägledning, att nu är du på rätt väg. Det som känns dåligt är vägledning, att nu är du på fel väg, eller du har förstått det här fel, eller du drar fel slutsatser, eller du har på något annat sätt har du inte, den bild du utgår från stämmer inte. Och det förutsätter ju då att det är vägledningen man lyssnar på, så att inte det är rädslorna naturligtvis. För då, det är ju ett annat kapitel, men det är också en distinktion man måste lära sig att göra. Men att lära barnen att inte vara rädd för sina känslor, att inte agera ut dem mot någon eller något annat. Utan låt säga att ett barn som blir argt, helt okej. Okay. Bli arg, spring ett varv runt huset eller slå på kuddarna eller skrik ut din ilska eller någonting som inte skadar någon annan. Och liksom få ut det ur systemet om det behövs. Är det inte ett barn som är så extrovert, utan ett barn som bara liksom sitter och är jätteilsken, så är det helt okej det också. Men när den akuta ilskan har gått över, och det går rätt fort. Den typen av, alltså nu kommer ni ihåg att det här är energier som flödar. Ilska är inte någonting som stannar kvar och fikar hos en. Utan det är tankarna som börjar älta sig. Ja, men jag är arg fortfarande. Och nej, jag ska minst inte släppa det så lätt, för det här var förfärligt. Och hur kunde de göra så? Jag är fortfarande arg. Och en vecka senare så är man fortfarande lika förbannad. Kanske lite mer förbannad i ärlighetens namn. För då har man gått och tänkt på hur himla dumt det egentligen var. Och allt som man borde sagt och allt som de andra inte borde gjort och så vidare. Men då är inte det är inte känslan längre. Utan det är tankarna. Det är egot som repeterar, för att man finner någon sorts glädje eller nöje i att vara i ilskan. Ilskan i sig, de arga energierna i sig, de blossar upp som ett tändsticka och sen så slocknar de strax därefter igen. När man liksom har sprungit de här tre varven runt huset eller runt ett träd i parken eller skrikit ut allt vad man kan för någonting, då klingar det av. Och att då ta chansen, och oavsett om detta är med ett barn eller det är med sig själv, att faktiskt ställa sig själv frågan eller hjälpa barnet att ställa frågan: vad var det som gjorde att du blev så arg?
Eller att börja kanske, man kanske inte kan börja i den änden, man kan börja i en lite lättare ända och säga, hur kändes det? Vad ville du göra? Vad tänkte du? Hur kändes det? Alltså allt för att liksom analysera upplevelsen. Och så nästa steg, vad var det som gjorde, ja, vad hände innan? Vad var det som gjorde dig så arg? Vad var det du reagerade på? Och den förståelsen, man behöver inte göra någonting med det. Man kan bara säga, jaha, okej, nej, men då vet vi detta, att jag blir så arg när någonting går fel. Eller när någonting går mig emot. Eller när någon är dum mot mig. Eller är dum mot någon annan. Eller vad det nu handlar om. Och i ett längre perspektiv så kan man naturligtvis alltså börja processa sådana här grejer och börja fundera på det. Och var kommer det ifrån och vilket liv är det? Och är det detta livet? Men så stort behöver man inte göra det, utan bara den självkännedomen. Att man inte upplever att jag blir arg för ingenting, utan man förstår att jag blir arg när sådana här saker händer. Och så också förståelsen av att den där ilskan, det är som en våg som kommer. Och den vågen, den kommer och så sköljer den över och sen så flyter den vidare. Och det är helt okej att tillåta den att flyta vidare. Det mest naturliga är att följa med i den vågrörelsen. Att man känner att det kommer och så blir man så där jättearg och sen så får man utlopp för det på något sätt som inte skadar någon annan. Och sen så känner man hur det klingar av och sen så var det över. Och finns det då anledning att liksom checka in med sig själv och undersöka vad var det egentligen som hände här? Varför reagerar jag så starkt på detta? Så gör man det. Och är det en uppenbar situation där inte det behövs, så bryr man sig inte om det, utan man bara låter det flyta iväg igen. Rider man hela vågen på det sättet så skapas inga energiblockeringar. Samma sak med en känsla som sorg, som ju är en mer långdragen känsla som kan sitta i länge. Oavsett hur länge den sitter i, så rider man den som en våg, eller flyter med som på en våg, så skapas inte där heller energiblockeringar. Och så måste man acceptera att den tar slut, och ofta så tar den egentligen slut tidigare än vad vi tror. Sorgen tar slut tidigare än vi tror. Men vi känner skuld över att sluta sörja, vi känner skuld över att sluta ha det som vårt enda fokus i livet. Och tror att det är ett tecken på att vi saknar mindre, eller att vi har älskat mindre, eller att människan var mindre, eller djuret var mindre betydelsefullt, eller någonting sånt. Så att vi håller oss ofta, människor tenderar att hålla sig kvar i sorg mycket längre än nödvändigt. Vilket ingen som har gått över, som har lämnat sin inkarnation och gått tillbaka till högdimensionell ljusvarelse, ingen av dem vill att vi ska göra så. Men det är en egogrej. Att den som är mest ledsen och sörjer längst är bäst på något sätt. Och nu säger jag inte att det är en medveten strategi, men vi har det inbyggt i vårt samhälle, i vårt förhållningssätt, om hur det går till. Att döden är utmålad som någonting så fruktansvärt stort och gigantiskt och slutgiltigt och förfärligt, att det är det enda förhållningssättet som är rimligt. Och tar man allt för lätt på det så är man en obehaglig och kall människa. Hur kunde du sluta sörja så tidigt? Och det naturligtvis behöver vi komma ifrån, och vi kommer att komma ifrån det. Men där är det mest utpräglat att man, enligt min mening, att vi tenderar att hålla fast i känslorna längre än nödvändigt. Så något av det viktigaste i detta är att lära både sig själv och barnen att faktiskt tillåta sig att komma ur känslan. Oavsett vilken känsla det är, så inse att det här är i allmänhet ett rimligt kort förlopp. Och hur arg jag än har varit så är det okej att inte vara arg längre. Det är okej att säga att ja, men där försvann den bort. Och det som gjorde mig arg är fortfarande kanske då jättefel eller jättedumt. Men
Jag behöver inte vara kvar i övningen av ilska längre. För den känsloyttringen gör inte grundproblemet mer relevant. Det är inte det att om jag slutar vara arg eller om barnet slutar vara arg så var det dumma som hände mindre dumt. Det är en sån grej som vi behöver lära oss att förstå, både vuxna och barn. Och det är den typen av förhållningssätt som är väldigt värdefullt för barn att få lära sig. Vad är egentligen känslor? Vad gör de med oss? Hur fungerar det? För det som barn i allmänhet får lära sig, det är det här andra. Det är vårt tredje förhållningssätt. Att man går in i en känsla och är det som har hänt tillräckligt förfärligt och man blir tillräckligt arg, så ska man fortsätta vara arg i all evighet, för annars så var det inte så förfärligt som man trodde. Och då liksom tar det ifrån det som hände, att ja, men det fanns ingen anledning att du blev så arg, för tydligen så har du slutat att vara arg och då var det inte så farligt. Det förhållningssättet har skruvat våra hjärnor så fullständigt så vi knappt vet vilket som är upp eller ner längre. Man kan bli rasande förbannad på någonting som är så vidrigt fel så det finns knappt ord att beskriva det. Och sen kan den ilskan klinga av utan att detta har blivit ett uns bättre. Det bara är den organiska känsloreaktionen som har gått över därför att energin har flutit vidare. Och det fina med när man har gjort det är att då kan man börja tänka klart igen och då blir det mycket lättare om man ska göra någonting åt den här situationen. För man är inte speciellt logisk och rationell och handlingskraftig möjligtvis när man är arg. Men inte logisk och rationell och balanserad och smart. Man är inte sitt smartaste när man är arg eller när man är rädd eller när man är i någon annan stark känsla. Så det är också, alltså det är en del av vår konstruktion att vi har de här känslorna och de är användbara på många olika sätt, men sen så är de inte speciellt långvariga, för då hade vi gått omkring och varit, jag höll på att säga, dumma i huvudet mer eller mindre. Nej, men mindre intelligenta än vad vi egentligen är, därför att den typen av energinivåer av känsloyttringar gör att vi inte har tillgång till hela vårt intellekt och vår kapacitet. Och inte heller vår kanal, om man nu har kontakt med den. Är man i en inflammerad känsloyttring, oavsett om det är att man känner sig alltså deprimerad, eller man känner sig arg, eller man känner sig sorgsen eller ledsen, eller bara allmänt låg, eller vad man än är. Är den känslan intensiv, så täpper den ofta till kanalen rätt så effektivt och man har inte den kontakten heller, för man behöver vara i balans man behöver vara på en frekvensnivå som motsvarar den information man ska ta ner ungefär, alltså i alla fall rimligt. Och är man för långt ner i de här känsloyttringarna så når man inte det helt enkelt. Så vi stänger av oss själv både vad gäller hjärna och vad gäller multidimensionell kommunikation. Och därav också så är vi ju inte egentligen, vi är inte naturligt speciellt länge i den typen av starka känslor. Utan det är en programmering och en hjärntvätt som har gjort att vi har tränats in i att vara lite halvlabila mest hela tiden. Och infekterade i vårt känsloliv och upprörda och någonting. Och det är en stor del av det är att vi blir mer lätt manipulerade. Och en stor del av det är också manipulering. Att vi reagerar så som vi, de, den mörka sidan vill att vi ska reagera. För att vi är så betingade på det beteendet. Men det är som sagt inte vårt naturliga känslor. Svar eller de var naturliga känsloreaktioner, utan de är i allmänhet oväntat korta i förhållande till vad vi är vana vid. Och det vi behöver lära oss och det vi behöver lära barnen, det är att det klingar av snabbt och det är okej. Det tar inte ifrån din upplevelse. Och också att låta hela förloppet ha sin gång. Och den förståelsen för vad känslor är, att det är energi och hur de fungerar. Att de svallar upp och sen svallar de ner igen och försvinner. Och att det är okej. Och att man kan, ibland kan man lära sig saker om sig själv tack vare känslorna. Allt det är saker som är guld värt för barn att
få lära sig tidigt. För det gör att de kommer inte gå på det här att nej, man ska inte ha några känsloyttringar. Utan man ska alltid vara liksom i någon sorts halvbedövat stadie där man alltid håller samma fasad utåt och inte visar varken att man gråter eller att man är glad nästan. Ja, glad får man ju vara inom rimlighetens gränser. Inte för mycket och för ofta, för då är det ju lite konstigt. Och gråta ska man helst inte göra, för då blir ju omgivningen så obekväm om någon helt plötsligt börjar gråta. Så det får man ju undertrycka det också. Att det där är inte ett naturligt förhållningssätt till känslor. Utan är man ledsen så gråter man. Om man känner att man vill det eller behöver det. Och är man ledsen och inte vill gråta så behöver man inte gråta. Men man får vara ledsen ändå. Så det är den typen av kunskap skulle jag önska att alla föräldrar lär sina barn. Eller att alla mor- och farföräldrar lär sina barn. Eller att alla vuxna hjälper till att lära barn. Och det är som sagt, det är inte kontroll, utan det är nästan det motsatta. Att lära sig att flödet är det vi vill ha. Det naturliga flödet är det vi vill ha. Det känns som jag missar någonting här. Något perspektiv, någon aspekt som jag totalt glömmer bort, så känns det. Vad är det som jag inte tänker på? Vad skriver? Vi får titta här igen. Vad skriver Sita? Låta dem reagera hej vilt och bara få vara barn. Det är kanske det där med hej vilt. Att tillåta känslorna att få fritt utlopp är inte detsamma med att eller inte detsamma som att bli handgriplig med varken andra människor eller med saker eller med någonting annat. Så när du skriver hej vilt och barn, så tänker jag mig att de i stort sett river rummet. Eller går bärsärkagång eller någonting liknande. Och det är aldrig ett naturligt uttryckssätt. Utan det är alltid någon form av frustration eller blockeringar eller förgiftningar eller någonting annat. Ett barn som är i fullständig balans har inte den typen av reaktioner. Med undantag möjligtvis, alltså ett stort trauma. Där den initiala ilskan kan göra att man vill ha sönder någonting. Eller att man vill slå på någonting. Alltså, den typen av akut situation, naturligtvis undantaget. Återigen, oftast en väldigt kort fas. Men utöver det så är inte det ett normalt uttryck. Eller det är inte ett vad ska vi kalla det? Avgiftat. Normalt är det ju. Det är supernormalt. Men det är inte ett naturligt avgiftat, balanserat uttryck. Så det, i min mening, finns egentligen aldrig någon anledning att låta barnen göra åverkan på sina saker eller andra saker eller rummet eller möbler eller träd eller växtlighet eller någon, alltså göra åverkan på saker finns inte anledning att göra. Det finns inga känsloyttringar som kräver den typen av reaktion för att kunna få utlopp. Utan då är vi inne på den toxiska biten igen, och sånt gör man bättre i att bryta innan det blir ett beteendemönster.
Ja, jag tror det var allt jag har att säga om detta i nuläget. Så jag hoppas att det var till någon sorts nytta och nöje. Och sen önskar jag en fortsatt trevlig vecka, så hörs vi snart igen. Ha det så bra. Hej på er!